Ja, idag tampas kanske några miljoner med abstinenser. Melodifestivalen 2011 är över och miljontals schlagerfans såg Erik Saade vinna både svenska folkets och internationella juryns hjärtan. Grattis! Tack så jättemycket. Vilken kväll! Vilken kväll. Ja, vad ska Och man vilken säga? morgon, tänker jag. Såg att du gäspade alldeles nyss. Och Danny, som du ju slog, han sa så här: det var skönt att jag kom tvåa, för då slipper jag det megajobbet som att gå upp på morgonen och sitta i morgonsoffan. Ja, faktiskt. Det är en av grejerna. Jag fick ju gå upp tidigt även igår. Det var ju efterfest till 4:00 i lördags. Men Ja, hur har det här senaste sen dygnet gick jag varit? 7:00. Ja, men det har varit helt spårat, tror jag, egentligen. Men Och det är hyggligt roligt. mycket champagne och bubbel på alla möjliga sätt på efterfesten. Och en kyss fick du av Danny. Ja, precis. Ett par faktiskt. Ja. Ett par kyssar. Smakar de skumpa? Absolut, det gjorde de bland annat. Av allt det smakade, jag vet inte vad. Men han är fantastisk. Han gjorde ett jättebra jobb. Och vi är polare vi två, så att det är inga... Och du såg så otroligt lycklig ut på scenen när det visade sig att det var du som tog hem den här segern. Och så sa du att jag skulle vilja festa med hela svenska folket, vars hjärtan du verkligen vann. Det går ju inte att göra, men hur blev den där efterfesten sen då? Jag firade med nära och kära och firade så mycket jag kunde. Försökte njuta liksom, för det glömmer man bort ibland i allting. Så glömmer man helt enkelt njuta. Men det står ju mycket på spel en sån där kväll. Så jag tänker, hur är stämningen backstage före där? 10 stycken finalister, bara en kommer att vinna. Jag vet inte, stämningen är så bra på något sätt. Ingen bryr sig riktigt om tävlingen när man väl är i Globen, tror jag. Ja, Eller är det alltså, sant? inte där bak, när man väl sitter i green room, då kommer det självklart. För att då är man nervös och då är man spänd på det här resultatet. Ja, gud, de där sista sekunderna när det faktiskt var väldigt jämnt mellan Att er. bli bedömd i musik, det ska man inte ens bli egentligen, tycker jag. Men då är man i fel forum i och för sig. Men musik är en smaksak, helt enkelt, tycker jag. Jag tycker inte man kan säga att någon är bäst. Och jag på att säga, värre lär det bli, för nu är det du som ska representera Sverige i Düsseldorf. Precis. Och faktiskt har ju många recensenter sagt att för första gången kanske Sverige har en chans. Vilken press! Det är jättesmyckande, men det är också, som jag sa, det är en smaksak. Ena året så gillar Europa en Rybak-visa. Andra året gillar de en modern poplåt i form av Lena. Och jag vet inte vad de kommer gilla det här året, det vet man inte. Men det är ju stort bara att ha vunnit Svenska schlagerfestivalen. Du fyllde nyss 20 faktiskt. Du fick ditt första skivkontrakt när du var 15. Det har gått otroligt fort tidigt för dig. Alltså. Hur kommer det sig att du har tagit så mycket ansvar för din karriär? Oj. När jag var 13 så sjöng jag ju, och då hittade Lasse Lingman mig på en festival nere i Helsingborg. Vad sjöng du då? En Bryan Adams-låt, Baby When You're Gone. Jag skulle lätt kunna sjunga den nu, för jag är lika hes som honom just nu, känns det. Ja, feel free. Sjung på. Nej då. Men och sen efter det så rullade det bara på. Jag fick ju skivkontrakt när jag var 15. Sen så jobbade jag väl i 4 år liksom, utan att det egentligen hände någonting. Så det var säkert, det var jobbigt ett tag där liksom. Man kände väl, hur länge ska jag fortsätta utan att det händer något. Men sen kom ju den här chansen då, när man fick 3 minuter på sig i tv att göra någonting. Och, Ja, för det här är din andra Melodifestival. Manboy förra året, då kom ni 3. Och seger när du är 20 bast. Herregud, vad ska du göra resten av ditt liv? Nej, men som jag sa, anledningen till att jag ville göra detta direkt, det var väl mer för att jag ville ha det som ett kapitel av min karriär, som en början liksom. För jag är en sån människa som bara vill hur långt som helst. Hur långt som helst och med hur mycket effekter som helst, har jag förstått. För du lägger ofta till mycket dramaturgiska grejer i dina... Det här är ju verkligen en scenshow. Det är inte bara en musik, utan du dansar som en gud, och det är väldigt mycket scenshow och slutar i den här spektakulära glasburen som exploderar på slutet. Du sa på scenen att du hade fått en glassplitter i ögat. Var det sant? Nej, det var inte riktigt sånt. Men det skulle kunna hända. Absolut. Om jag inte blundar så händer det ju. Men jag blundar alltid, så att det är inga problem. Nu säger Christer Björkman att den där kanske du inte får ta med dig till Düsseldorf. Nej, och skulle det vara så, jag vet att det är diskussioner om huruvida de kan städa efter den eller inte. Och skulle det vara så är inte det hela världen. För mig det är låten och känslan i numret som är viktigast. Att man förmedlar exakt samma känsla när man är i Düsseldorf, den här hårda, ganska råa. Men kan du liksom förmedla den känslan utan den här... Absolut. För det är ju väldigt stor... Men det är bara ett så litet moment på något sätt som vi har stoppat in i låten för att det beskriver storyn ännu bättre. För att man är instängd och vill ut igen. Men grejen är så att jag är en liten nörd. Jag skriver alltid ner en massa saker, så jag har 1000 andra idéer ifall den skulle försvinna. Kom hit igen så pratar jag om de andra. Tusen tack för idag och grattis. Tack så mycket. Tack. Och alla tummar.
i Düsseldorf. Härligt. That is torture love.